Sten, Elsa och Jakob Sjötelius mördade sina. Det är en av de avrättningarna. Kan väl vem som helst räkna ut att det är satanisterna? Det är ju satanisterna. Vi måste berätta vem kvinnan är. Kan du ordna en lista på alla försvunna kvinnor? Irene Huss, Glasjävlen. Söndag klockan 9 här i Kanal 5.